morgon hörni. Klockan är 07:35 och jag är i Västerås och välkomna till en ny vlogg såklart. Det här blir en till Sverige-vlogg och den här gången blir det från Västerås och Stockholm. Jag är i alla fall uppe med tuppen. Jag ska fota idag 2 samarbeten. Så jag har kontaktat en tjej här i Västerås som fotade mig för några år sedan. Och hon och jag ska fota. Jag ska fota träningskläder. Och jag ska fota smink. Så därför är jag uppe så här tidigt. Så dagens planer är att fota. Sen så ska jag och Sanna jobba med livepodden som är på fredag. Som ni kommer följa med i här. Och sen ska jag ta den här dagen som den kommer. Verkligheten. Så här är det, jag har haft världens sämsta fucking dag. Allt som kan gå fel har gått fel. Jag har gråtit. Grät typ 1 timme i telefon med Viktor. Det är så mycket nu, jag är så stressad. Det är för privat att säga vad det är som jag känner, men jag mår inte bra. Eller så, det är bara inte en bra dag. Imorgon är en ny dag. Men nu så har jag dukat upp en sallad jag köpte med mig från stan tidigare idag. Jag har satt på en podd. Så vi hörs imorgon med ny energi. Jag ska träffa Sanna imorgon. Jag åker till Stockholm. Det blir en bra dag imorgon. I am back. Jag är vid liv. Ostrukturerad vlogg än så länge. Får se om det blir typ så här 3 minuters konstigt intro där jag börjat en vlogg. Det vart inget hit och dit. Men nu börjar ju vloggen på riktigt. Klockan är 2:45. Min taxi kommer 3:15 och tar mig till Stockholm. Jag håller på och packar. Jag har sån förlossning. Alltså, jag har på mig en klänning ifrån Zara. En gammal som jag hade när jag var smal förr i tiden. Det är lite kul nu, för nu har de kläderna börjat bli riktigt smickrande, de tajta. Innan hade man typ bara en liksom ölmage som jag har sagt 3000 gånger. Men nu börjar det liksom bli fint. Eller det är väldigt fint. Men jag har en otrolig förlossning. Alltså jag går liksom så här nu. Ni vet, som en anka. Jag sa det till Victor igår att jag tror att det här barnet kommer titta ut tidigt. Vet inte om jag jinxar nu så att jag kommer gå över typ 3 veckor. Eller om det är önsketänkande. För att den här veckan har jag verkligen känt så här att nu längtar jag efter mitt barn. Alltså när bebisen sparkar på kvällarna, då önskar jag att den kunde vara utanför magen och att vi kunde hänga liksom. Så jag vet inte om det är önsketänkande, men för er som inte vet och er som kanske inte har fullt med eller lyssnat på podden eller så. Jag har ju ett sjätte sinne. Alltså min magkänsla har alltid rätt. Och just nu är min magkänsla så här: gör klart allting nu, Maja. För att snart kommer något hända. Vet inte heller om, alltså nu babblar jag. Det kan ju säkert vara också att det är mitt undermedvetna som är så här: få ordning så du kan slappna av, bla bla bla. Men jag tänker jag vill ändå ha det sagt här i en vlogg. Så får vi ta tillbaka det om 9 veckor och bara jag vill ju att mitt barn ska, såklart det viktigaste är att bebisen är hälsosam. Nu har jag i alla fall sagt det, så att skulle det vara så, då kan ni alla vara så här, börja kalla mig för typ mediumet Maja. Så, planen är alltså att jag ska till Stockholm idag. Jag ska få ordning här hemma. Det känns ju, alltså det är jag ska åka om 1,5 timme. Och här går jag runt och vloggar, gör kaffe. Ja. Och så ska jag och Sanna träffas på Haymarket. Vi ska gå igenom våra goodiebags på fredag. Nu börjar jag bli riktigt taggad. Jag har inte varit så taggad, jag har varit mer nervös. Det här ska bli så kul. Jag är så glad att jag får göra det här med Sanna. Hon har också YouTube förresten. Men följ henne här någonstans. Och vi ska träffas på Haymarket och gå igenom allting. Imorgon vänta möten och repetition inför livepodden. Och sen är det fredag. Så jag tänkte ju vlogga idag, imorgon, på fredag och på lördag. Helt enkelt, tills jag är hemma igen. Nu drar vi. Nästa gång jag är här kommer jag hem med en bebis. Wow alltså. Hej. Okej Maja, du har ingen aning. Men nu är jag inne på rummet. Och så kommer Tove snart tror jag. Och Emily.
Och då jävlar ska det pyntas. Jag är jättenervös. God morgon från Haymarket och dagen efter min baby shower. Däremot är jag ett vrak idag. Jag måste sluta gråta i alla mina YouTube-videos. Men det var en påminnelse om hur mycket man har här hemma. Och att jag typ ska åka ensam på lördag till England och träffa Viktor. Men sen liksom är det bara vidare tills vi får barn. Man behöver liksom sin mamma och vänner och allt det också. Och det har varit en liten påminnelse om det. Så att idag är jag ett fucking vrak. Och idag är det jobb som gäller, vilket känns lite tufft att ha så mycket måsten. När man typ är så här breakdown. Och även imorgon och sen flyger jag på lördag. Och jag tror att jag börjar bli så nervös. Och jag tror att jag är så hormonell. Och så vet jag att när jag är hemma på lördag då kommer jag vara så här, men nu känns det tufft. Men det var magiskt och det var så fint. Och nu måste jag rycka upp mig. Jag ska fota och filma idag. Och det ska iväg på möten. Ja, hittills i den här vloggen har jag pratat och gråtit. Så det är bra. Tillbaka från breakdown. Jag har pratat med Viktor i 1 timme typ och mår mycket bättre. John är på väg hit, vi ska fota. Nu försöker jag bara vara professionell och ta det lugnt. Så nu fortsätter vi den här vloggen. Här har vi en vanlig dag. Vi fotar till L'Oreal. Går jättebra. Jag filmade i morse när jag grät. Så att nu har de sett så här breakdown och business. Nu kör vi. Men frågan är om du ska säga någonting om den här, att det första steget, att du använder den här borsten. Det ser man ju. Mention what brush to use in what step. Så nu får du säga att du använder en annan borste. Ja. Och nu använder jag en... Det var... Så använder jag Så använder jag om... Jag har bytt språk. Då var vi klara. Nu är det dags till nästa. Nu är vi på väg på dagens möte. Vi köpte med lunch från Mahalo. Nära vår nya lägenhet. Vi var där och lämnade baby shower grejerna. Men då ses vi alltså efter mötet, helt enkelt. Tillbaka på hotellet. Och nu ska vi jobba med livepodden som är om exakt 24 timmar. Eller vi ska jobba med slutet, vi har inget slut. Så att, det är dags nu, klockan är 28. Vi kör på. God morgon! Poddfredag! Är vi redo? Alltså hoppas inte man ser min succé. Idag är det dags för livepodd. Folk har börjat tagga oss annat de är på väg. Jag har glömt bort det där på morgonen. Men lite frukost först. Här är alltså där minglet ska vara idag. Minglet. Då kommer inte vi vara med och Sanna. Vi kommer vara och fixa oss på rummet och vänta. Och sen kommer man in här. Här är det. Nej men gud. Men jag tycker faktiskt vi ska ha ballongerna. Det är klart vi ska ha ballongerna. Som står här som de hade. De ska vara guld. Hej! Nu är vi här och förbereder goodiebags på plats. Får vi en eller Sanna? Om vi får den? Jag vet inte. Förmodligen inte. Nice. Hej allihopa! Och välkomna till... Nej, för fan! Hörrni, jag måste berätta. Nu skrev jag nyss på kontraktet för L'Oreal Paris. Det är typ den största dagen hittills i min karriär.
Det känns fan stort alltså. Och nu är det dags för livepodd. Nu ska vi börja fixet. Smink och hår. Nu är vi redo. Sanna är någonstans. Här sitter jag. Men strax ska vi gå ner och sen kör vi. Ska du bra? Wow, wow, wow. Bra. Så. Och jag var jättenervös. Jag har inte varit nervös på hela dagen. Men nu kände jag... Jag har bajsat 4 gånger. Vill inte Victor ibland ha en fru som är stabil och som han kan luta sig mot? Det var ju perfekt för dig att höra igår. När du mådde så himla bra. Igår var världens bästa dag. Ja, verkligen. Och det här är alltså samma dag. Alla har mycket känslor, så frågan är, varför kan du inte hantera dina? Men hur går det till när ni fotar? För jag har en story. Det är inte bra, det är inte trevligt. Nej. Det blir ju osant. Ja. Det är såhär, nej, hur kan du inte se det här? Alltså det blir svordomar. Senast jag skulle ta bild på mig, då var han på sönder min kamera. Tror du att jag var glad eller? Men då måste han varit väldigt stressad. Han är helt tappad. Han var jättestressad. Han var jätteförstående. Han var gillat redan. Ja. Han var ju bara såhär, okej. Och så, nej, men han fuckade ut på mig i bilen. Han bara, nu räcker det. Nu räcker det. En fucking bild. Jag ställer upp. Han bara, då är det en fotograf. Jag bara, vad fan ska man ha en fotograf? Du är här. Det är det värsta de vet. Och det är det man inte vet när jag lägger upp den här bilden. Det är liksom Victor som har stått i en ful orange lista. Men jacka med huva. Svettig. Alltså han har så här, känn på min rygg. Det var så illa. Det vet man inte. Jag är klar för den här gången. Bästisar, godis. Får vi igång tvn? Nej. Nästan svensk tv. Bebis i magen. Som börjar vakna nu. Nu ska jag tvätta bort sminket och borsta tänderna. Och sen blir det att kolla på tv och äta godis. Och tack för att ni har tittat. Och imorgon ska jag bara flyga hem till England. Träffa Victor och mysa. Så att, ja.